Var det lätt? Ja, jag vet inte. Va? Nej, det var skitsvårt. Skitsvårt var det. Är det du som har gjort frågorna, Bertil? Ja. Hur tänkte du? Skitsvårt. Det var bara det som gällde. Klassiska frågan. Hur kändes det? Ja. Att göra frågorna, eller? Ja. Du har använt mycket uppslagsverk, eller det är fritt efter eget huvud? Ja, hade det varit fritt efter eget huvud hade det varit jävligt lätt, ska jag med. Jag hängde upp smokingen här uppe, jag tyckte jag trodde. Det är inget skönt. Man har battlat om mig, men den här dukar upp silver. Tar jag den så är det en liten Coca-Cola, hela det någonstans. Vad heter floden som rinner genom Prag? Den heter inte Prag. Den heter Moldau. Moldau. Det vet ju alla. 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 Det vet ju alla.